God morgon allihopa! Idag mår jag mycket, mycket bättre. Jag har sovit hur mycket som helst. Och en speciell dag är det idag, för att idag är det mammas dag. Just det. Eller det är kvinnodag. Och laga mat. Idag finns det en planering. Elis slutar sitt jobb 3 och då ska jag åka och klättra med honom. Så det är ju skönt. Det är yes. Och så åker vi, eller vi cyklar i det här jädransvädret. Bara det är kom och halt. Men vi cyklar till Elis och så möter vi honom på klättringen där. Jag kommer inte filma den här gången när jag cyklar för att det är farligt. Ska jag börja cykla på den här hala gatan här då? Så syns vi borta vid klättringen. Ska jag få en high five för awesome väder? Tack! Och så har jag kommit fram. Nu är det klättring. Och så hoppas jag att Oscar har med sig kalk. Here you go! All right, så det första som händer är att vi kommer behöva värma upp. Och jag älskar att ro. Ska vi ro igen? Nej, jag klättrar för värme upp. Elis klättrar för värme upp. Jag ror lite grann. För att få upp värmen i kroppen. Snurra lite på armarna, på benen, alltså lederna eller hur man säger, man lite så, här, så de blir lite varma. Så klättrar man väldigt lätta grader och så klättrar man dem över lätt så att du liksom, inget är svårt utan det är bara så här. Ja, om man klättrar för hårt i början, det är ju som att när du stretchar och är kall, du bryter ju typ lederna. Ja, nu ser ni. Nu börjar det hända liksom grejer här, va? Jag har ju min... Så att du ska få bra vinklar. Yes, det var allt för denna klättring. Jag kan ju säga att man var inte så van. Efter man har legat i jetlag några dagar. Ta lite mer än vad du brukar. Okej då, då syns vi där hemma. Tack. Hej då. All right. Då är jag på väg, för Erik har kommit tillbaka från San Francisco. Så han är tillbaka och han blir till och med 20-årsfirad av sin morfar och mormor, tror jag att det. Så vi ska få åka och hälsa på dem. Entering the tunnelbana in Stockholm City. Förstår ni? Här åkte jag liksom varje dag för när jag var liten. Från att jag var 12 år till att jag var 15. Åkte här varje dag. Fram och tillbaka. Se det här. Världens regnbågstrappa, det var ju det. Jäkligt coolt. Och nu undrar varför jag går av här i T-centralen, så är det för att den gröna linjen går inte till medborgarplatsen där Erik går. Så jag måste gå av och så byter jag till röda linjen, till tåget som går här. Vad händer? Här gick jag av för att byta, för att komma till... Inte Mariatorg. Alltså hur är det möjligt? Jag har ju ändå åkt i tunnelbanan så mycket, så lång tid, och ändå så har jag glömt att
Medborgarplatsen är gröna linjen, så jag har åkt fel, så jag måste åka tillbaka. Åker vi tillbaka till station till Slussen, och så får jag gå därifrån istället. Då är jag ute och går på gatan där Erik bor på, Götgatan. Här brukar det hända grejer, kan man ju säga. Man kan till och med se Globen där framme. Oj, oj, oj! Jag verkar ha kommit till världens parad här. Se vad de har skrivit på skylten. Oj, oj, oj! Ja, du ser, det händer det grejer liksom. De vill ta tillbaka natten. Det är någon som har tagit den ifrån dem. Hallå! Ah, oh, shit! Kommer det snö? Oj! Hej! Hej! Nej! Det var ju, jag tror det var hård snö. Det var ju puder. Hallå! Tjena! Tjena, här är jag! Välkommen in till Södermalm ute. Okej, du missade precis firandet. Ja, absolut. Har de åkt hem? Ja, alla. Men nej! De har åkt hem. De har åkt för kanske 6 minuter sedan. Men jag åkte ju hit för att köpa. Jag har försökt hålla kvar dem, men de, mamma och farfar är ju lite trötta. Ja, men vad fasiken. Jag åkte. Det var egentligen bara därför jag åkte hit. För att ni och för att jag skulle få träffa farmor och farfar. Nej, morfar. Eriks bror Anton var här till mig. Åh. Oh. Ja, men San Francisco, det var ju hur ballt som helst. Ja, det var det. Ska jag visa vad... Här är ju mitt gamla rum. Ja. Här har Erik bott när han var yngre. Titta. Julbelysning och allting. Ja, så här ser det ut. Det var julstjärnor, varför inte? Ja. Det är ju mycket fräschare nu än när du bodde. Ja, lite grann. Tack för den. Då vill vi ju säga tack för alla väldigt fina kommentarer. Ja, vet du vad? Vi har nog 2000. Ja, just det! Det var ju därför jag tog... Ah. Jag bara, kommentarer, de är jättefina. Men vi är ju 2000 prenumeranter nu. Ja. Herregud, det är kul. Det tackar vi för. Ja, tack. Alla ni som börjar prenumerera. Och som prenumererar. Vi sitter och tittar på... Parneviks. De har varit precis i LA. Mm, det har vi varit. Gillar ni Parneviks? Jag älskar Parneviks. Jag tycker det är hur kul som helst. Ja, det är ju det bästa TV-programmet. Jag gillar hon Mia. Hon är så himla... Oh. Du, Erik pratar ju otroligt mycket om att han ska klippa sig. Och ska du klippa dig? Och när i så fall? Ska vi sätta ett datum? Ska vi sätta ett datum om, inte imorgon, för imorgon har jag smäckade planer för oss. Fast jag har fått att jag inte ska klippa frisyr. Vadå inte klippa frisyr? Inte klippa kort. För så klippa det bara så det ser lite fräschare, så inte så slitet. För nu är det ju slitet. Nu börjar Parneviksen. Ja, så... Jaha. Oh, ja, du ska ingen, inte klippa det. Det blir ingen. Men vad fasiken. Fast nu får ni kommentera. Tycker ni att Erik ska klippa sig? Eller, och tycker ni att jag ska klippa mig? Men du kan inte se det nu med mitt hår är helt trashigt. Jag har rest. Ja, ja, ja. Men ni vet ju vårt hår är. Nu ska vi titta på Parnevik. Du kommer tillbaka nu med paus. Ska vi gå och lägga dig nu? Då åker jag hem. Hej då. Hej då. Kom igen. Jag vill se en slutkin. Oh! Ah, snyggt. Imorgon ska vi hämta kläder på företag och sen så ska vi klättra med Spider Crew. Hej då! Hej då! Nu åker jag hem igen. Ska du hem igen? Ja. Okej, okay. Ja, ja. Det är skönt att sova i sin hemmasäng. Jag kan också. Hej då! Hej då! Yes! All right! Ut i Stockholms natten ytterligare en gång. Och den här gången så ska ni få se Medborgarplatsens tågstation. Och för ni som undrar var det är någonstans Erik bor så är det... ja, det är här på Medborgarplatsen och vid Björns trädgård heter det. Och det här är den södra delen av Stockholms stad. Så han är lite söderkis Erik. Vad hände? Jävlar vad kul. Jag är ute och vloggar. Det här är Nils Berglund. Ja, hej. Stoppis, David. Yo. Tjena, David. Vad är du tillbaka i Stockholm? Berätta vart vi är på väg. Vart är vi på väg? King's Table. Jag har aldrig varit där. Jag försökte komma dit en gång då IC hade spelning. Och så kom jag dit för sent så var det stängt. Vad är det ni ska göra? Ska spela lite disco.
Turn up the whole club! Turn up the club, yeah. Som var lit. Gotta get lit. Jag har ingen lit. Ja. Det kan vara problem. Attans bananers. När vi kom till vakten där så kom ju John på att jag har inte med mig mitt lägg. Tyvärr. Jag ska extra kolla här. Nej, jag har inte mitt lägg så jag kunde tyvärr inte se han spela sin spelning. Men kul att få träffa lite gamla klasskompisar. Ja, då är det väl bara att ta sig den sista biten hem. Så vill jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att gilla, kommentera och subscribe om du inte redan gör det. Så syns vi i morgon. Ciao! Jag gjorde ett Jon Olsson slut. Jag tittat för mycket på hans vlogs. Men jag gillar det. Ciao!